Idag tänkte jag prata om lite presenttips. Och det blir lite musikböcker här då först. Den här maffiahistorien då som heter Wadling. My Head is a Crowded Room. Freddy Wadling. Punkaren som också var konstnär. En fantastiskt fin både alltså konstbok, kanske mera konstbok än musikbok, men det är ju mycket om musiken också. Men han var ju otroligt produktiv vad gäller måla och rita och teckna och göra liksom målningar och sånt. En riktig kultfigur den här Freddy Wadling. Den här kan vara en riktigt häftig presentbok. Bob Hund är ett av Sveriges mest folkkära band. De har hållit på nu i 30 år. Nybörjartur, livet ut heter den här boken. Och det är också en väldigt, väldigt fin illustrerad bok. Så det är gjort som en intervjubok, så att det är liksom den här. De pratar om sin karriär från början till idag. Så alla kommer till tals och det är ju liksom ett, det är kanske Sveriges mest demokratiska band. 6 medlemmar. Och de har liksom hållit ihop ända sedan tidigt 90-tal. Fantastiskt rolig bok, mycket anekdoter, mycket roliga historier. Och för mig då som var liksom ung och var ute i Stockholms musikliv när de slog igenom, så är det här en fantastisk, alltså både en nostalgisk resa men också en kul bok om liksom hur Bob Hund har utvecklats som band och deras. Det är väldigt mycket också om Sverige av idag. Hur Stockholm och Sverige har förändrats under den här tiden. Väldigt bra bok till alla musikintresserade. Sen har vi en annan ganska känd person som har skrivit en bok här, Britney Spears, The Woman in Me. Som vi då, som kom både på svenska och engelska samtidigt. Och det här är, ja, jag behöver inte säga så mycket om den här, det är ju något för alla fans. Kanske även för sådana som tror sig veta mycket om Britney Spears, men som efter att ha läst den här kanske får en annan bild av henne. Det är en ganska mörk historia om hennes uppväxt, om pappan och hur han liksom tryckte ner henne och gjorde henne omyndig. Och, ja, det är en ganska hemsk historia, men också mycket kärlek till musiken, sången. Fin present till alla Britney Spears fans där ute, och de är många. En annan stor artist som ju har lite koppling till Britney Spears, de har ju gillar ju varandra och de har sjungit ihop och sådär. Madonna. Det här är en riktigt, riktigt tjock bok, alltså, av Mary, vad heter hon? Gabriel. Och den här försöker verkligen göra en djupdykning i liksom, inte på hennes karriär utan henne som person och vad hon har betytt för musiken. Och en riktigt, riktigt så här pretentiös, ambitiös, seriös, pretentiös på ett bra sätt måste jag säga då. Det är ju, den är liksom, går verkligen på djupet, fenomenet Madonna. Så det tror jag också kan locka många. Hon är nyligen här i Stockholm och gjorde en otroligt bra konsert, 65 år gammal, still going strong. Sen har vi då lite andra presenttips här för den filmintresserade. Cinema, The Whole Story. Det här är en bok som har funnits tidigare då, genom åren, men den hela tiden uppdateras. Och det är verkligen en härlig bok för alla filmintresserade. Den tar liksom upp, den går i kronologisk ordning då från
om filmens liksom början och tar upp olika områden inom film, liksom olika genrer, olika stilar. Mycket då olika filmer, olika skådisar, regissörer. Ja, men den liksom har, det är verkligen en, tar upp ett, det är brett spektra det här av allt man kan veta och allt man kanske, sånt man inte visste. Verkligen en fin bok för alla som är intresserade av film eller som vill liksom ha en ja, få en introduktion i liksom i filmen överhuvudtaget, gotta sig. The Life and Work of Ingmar Bergman, Peter Covey, God and the Devil. Fantastiskt omslag från då förstås Det sjunde inseglet. Den här är då på engelska och Peter Covey är ju en erkänd filmkunnare, kännare och filmkritiker, och han har skrivit flera böcker om Bergman tidigare. Och den här tror jag, det finns otroligt mycket böcker om Ingmar Bergman, men det har inte skrivits så mycket nu på sistone. Den här är liksom en jag tror jag kan bli en stor succé, och det är en jättefin bok att ge till någon som är Bergman-fantast. Ja, sen har jag två andra böcker då som är presenttips, till exempel inom om man gillar sport och fotboll. Noah Bachner, Den sista utposten, en berättelse om svensk fotboll. Noah Bachner är ju på Expressen, en väldigt kunnig fotbollsjournalist som skriver om, då, om allsvenskan och svensk fotboll, och att det har blivit som ett, det kommer ju folk nu från hela världen för att se på allsvenska matcher, för man tycker att det är liksom allsvenskan har blivit som en jämfört med andra ligor och andra, i andra delar av världen så är det ju väldigt oskuldsfull liga. Det är liksom, man har den här medlems alltså 51%-regeln som gör att ingen klubb kan liksom bli köpas ut, utan det är liksom medlemsstyrt. Publik, alltså den enorma publikrusningen till matcherna, och att man inte har VAR och sådana saker. Och det är liksom mycket som känns unikt med allsvenskan. Han skriver om om hela seriesystemet och hur allsvenskan kom till och liksom motståndet mot att liksom göra det lite mer internationellt och sådär. Och en kärleksförklaring till svensk fotboll och allsvenskan. Tycker jag verkligen behövs i dessa tider då det är så mycket, liksom världsfotbollen har blivit så stor och det handlar bara om pengar och kommersialism och så. Ja, och sen till slut. Jonas Kramby, Americana. Det här är en underbar bok. Alltså jag älskar Jonas Krambys böcker. Men det här kanske är hans, alltså kronan på verket. Han har hållit på länge med den här boken. Han har rest runt i hela USA. Det är en fantastiskt fin bok som, ja, i grunden är det ju en kokbok, men det är lika mycket en slags reseskildring och en enda stor kärleksförklaring till Amerika och den här amerikanska drömmen, liksom det här, ja, men som det står också här på boken, att även om allt som kommer från USA inte är bra, så kommer allt som är bra från Amerika. Maten, musiken, spriten och romantiken. Det stämmer verkligen. Det här är en underbar bok att gotta sig i. Och bara inspireras av, eller bara liksom läsa. Och man blir väldigt sugen på att själv åka runt i stora landet i väster.